Hejsan, då är det dags för fredagstipset. Och idag så tänkte jag visa en app som min kollega Anja har rekommenderat mig att titta på. Och den heter SwiftKey. Och det är en app som jag hittar på mobilen som jag kan använda mig av för att speeda upp mitt arbete med att skriva. Och den är jätterolig för att du skriver genom att rita. SwiftKey, den hittar du på Apple Store och Google Play. Och den är gratis. När du väl har installerat den så kommer du hitta den på ditt skrivbord så att säga. Och går in i den så får du göra vissa inställningar. Och du kan välja språk, teman och så vidare. Och sen så är det ganska lätt att koppla in den. Den kommer hjälpa dig med vart du ska gå in och ställa in den så att den fungerar mot dina appar. När du sen har kopplat den så kommer du då hitta den som en del av ditt skrivbord på, eller som ditt tangentbord som du kan använda utav på i de olika apparna, till exempel SMS. Så om jag ska skriva någonting så skriver jag genom att rita helt enkelt. Så kan jag skriva hej. Sådär. Och sen skriva någonting annat. Oj, det där blir lite fel. Jag måste vänja mig vid det här med att rita vad jag ska skriva. Nej. En gång till. Så där. Så det går ju ganska fort. Jag kan skriva någonting annat. Nej, inte kollo. Jag skriver igen. Kilo? Nej. Så det blir ganska lätt att skriva. Och den hjälper verkligen. Och det här fungerar både på, jag har gjort det med inställning för både engelska och svenska. Fiffigt va?